Välkommen tillbaka till Livshistoria och Nu är vi en resa med Mats Selander. Och vi hade en första episod om barndom och Nu ska vi ha en, det nästa halvtimme om frälsning. Mats, du växte upp i en väldigt sekulär, etiskt, vanlig svensk familj med alla goda intentioner. men har inte att med Gud, men du hamnade i, i konfirmation och började att höra från prästen om Gud. och Det skapade intresse och fick och till att ta det från den hela, totalt bara logik som gäller, och daronismen, till att tro på Gud. Hur skedde? processen Ja, den processen... En, en sak var ju under konfirmationen... Och, och Jag kommer inte ihåg om vi läste evangelierna, eller någonting, men jag fick ändå en bild av Jesus som jag var väldigt attraherad av. Jag, jag kände att, wow, alltså om, om det här har hänt, Jesus har liksom sagt de här sakerna och helat människor och gått på vattnet och förvandlat vatten till vin och uppstått från de döda och allt det här. Alltså om det har hänt på riktigt, på riktigt, mm. då är det ju Helt otroligt! Mm. Då skulle jag gärna tro på det. Det var min spontana reaktion. Mm. Det är fantastiskt. Men det är vetenskapligt omöjligt. Sånt kan inte hända. Det går inte. Det är omöjligt. Mm. Men wow, om det kunde hända så var det fantastiskt. Då skulle jag gärna tro. Så att min vilja var ju... Alltså jag hade ju ingen... Men Hade du då innerkonflikt konflikt inne i dig? Nej, inte Nej. på det sättet. Mm. Alltså för mig var det bara att jag skulle gärna vilja, men jag bara kunde inte. Mm. Det, det var, så, så, så man kan väl säga att den där känslan av att... att oj, jag får inte kontrollera mitt liv längre. Och sånt där, det var inte någon. Jag kommer inte ihåg att jag tänkte den tanken. Alltså. Mm. utan För mig var det som att finns Gud, då är det det viktigaste. Mm. Och det, det är ju självklart. <laughs> Så Det tänkte jag som redan som ateist. Mm. Liksom. Eh, grejen är bara att han finns inte. Och det här har inte hänt. Liksom. Men, men det väckte ju en längtan i mig, en mm. känsla att oj, om det här har hänt då är det helt otroligt. Ja. Om det är sant, det kommer om att vara fantastiskt. Om det är sant, det är fantastiskt. Och, och dessutom, när jag då mötte kristna som jag upplevde hade den här friden, Och, och ja, då, då kände jag också att den var jag avundsjuk på. Mm. Det, det, jag ville också ha det, kände jag. Eh, och sen var det ju just det här när jag tänkte kring det här, att skulle man lura sig själv. Och så, man, alltså, ibland så säger vi kristna att ja, men det är bara att tro. Men, men det är inte alls så mycket bara att tro. Det, det, försök själv, försök själv. Va, va, vilken människa som helst. Ja, för det, är, det finns väldigt stark teologi som säger att du kan inte bevisa Gud, du måste bara må tro på det. Och, och, och då undrar jag så här, jo okej, okay. men vänta nu då. Ta, ta vad som helst, du, du kan vara kristen eller inte kristen. Ta någonting som du önskar var, vore sant. Vad det än skulle vara. Säg att du, du önskar att du hade en, ett, ett hus i Spanien. Eller vad, du önskar att du var på en paradisö. Eller du önskar att du var helt frisk. Eller vad, vad som helst. Du önskar någonting. Du kan ju inte bara börja tro att det är sant, bara för att du önskar att det ska vara sant. Du, du måste ju Blunda och försöka tro någonting som du, som du verkligen inte tror är sant. Mm. Försök att tro det. Det går inte att tvinga sig själv till att tro någonting som man inte tror på. Mm. Eh, det, ibland kan det vara så att det väger. Va? Och då kanske man, Låt oss säga att du har ett barn, en son som har hamnat i finkan eller som, som har blivit anklagad för någonting. Jag, jag Sitter arresterad och han säger ”men jag har inte gjort det med pappa” och alla bevis pekar på att du har gjort det, då kan man välja att tro på sitt barn till exempel. Fast mm. man vet att man tar en risk. Men i sådana här situationer det, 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 det vi kan uppmana folk till, det är att säga ”undersök”. Du kan inte bara välja att tro, men du kan välja att göra någonting. Så vad skedde med Mats när han var 14 år och inte undersöka, till att tro? Det jag gjorde var att jag ställde en massa frågor förstås. För det gjorde jag, ju, ja, ja, jag ställde ju ja. frågor till Bengan, jag ställde frå jag kommer ihåg jag ställde frågan till kommer ihåg lärde känna den här killen Bengt då, och, och han var ju med och spelade den här musikalen där jag spelade trummor och sådär. Så, där. så, att, så att jag frågade honom då, korstågen då, men hur, hur, men kyrkan har gjort så mycket ont i historien. Ja. Och han, han var ju inte förberedd på att svara på några frågor. Så han han sa ju bara att ja, Matte, prova och be så får du se vad som händer. Så <laughs> <Okay>. so, <laughs> han, Fertan uppmanade dig tillbaka? Ja, ja, det gjorde han. Okay. Och, och han var väl typ 17 och jag var 15. då. Så att, mm. så att, och, och, men på något vis så jag kunde jag acceptera det svaret. för att jag kunde på något vis tänka att ja, men om Gud finns, då, då finns det svar på en massa frågor. Jag fattar det. Så du tog den utmaningen? Du tänkte så här. Bengan ringde mig då en, en eftermiddag och frågade om jag ville följa med på ett möte. Okay. Och, och Jag frågade vad för möte? – Ett kristet möte, så. Han. Vill du följa med på ett kristet möte? – Jaha, vad är det då? – Ja, men Häng med så får du se. Bengan och andra hade ju upplevt att, med mina frågor och allting att jag Jag hade ju en ja, ja, De upplevde ju mig som en sökare. Ja, då är ni fick nyfiken på det? Ja. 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 Så, så Bengan frågade ville följa med på ett möte och jag tänkte att det kan vara kul att veta vad Bengan gör på kvällarna. <laughs> så att, för Vi, vi träffades i samman ja. med den här musikalen mm. men de ju inte så mycket annars. då. Mm. Så att, eh, Vi gick på olika skolor också. Så att, att jag... Ja, ja, jag följde med där och vi tog pendeltåget in till Stockholms södra och sen gick en liten bit och då kom vi till, den här, till Eriksdalshallen som är en basketarena och, så där och och då gick vi och tänkte att det är ett konstigt ställe att ha, för kristna att ha ett möte på. Så här, men okej. Okay. Var det liksom en arrangerat möte? Helt ja, möte? då kom vi in där då stod ju hela, hela den här arenan full med, med kristna som stod med händerna i vädret. Och, ber och talar i tungor och sjunger och håller på och baloo och sådär. Yeah. Och jag tänkte, åh oh nej, vad är det här för någonting? Så här. Det var ett väckelsemöte han yeah. hade bjudit med mig på. Yeah. <laughs> Som Södermalmkyrkan hade 1983 på sommaren där. Okay. Mm. Och jag tänkte, jag switchade snabbt om i hjärnan och tänkte att det här är... Hjärnovaskning. Ja, nej, ja, jo, ja, att det är jo. ja, ja men, lite grann så, men samtidigt, det här är en rörelse vi har i Sverige. Okej, okay. okay, nu får vi se vad de står för. Ja, ja, ja. Lite mer det här samhällsvetenskap. Ja. Nu ska vi titta ja. vad det här finns i Sverige också. vi Lite grann journalistisk ja, attityd. Ja. Lite så här, va? Nu är jag här, får vi se. Och det var också ett sätt att liksom känslomässigt distansera mig. lite grann. Jag är ja. inte här av personliga skäl. Jag är här nej. för att ta reda på vad det här är för nåt. Ja. <laughs> ja. <laughs> ja. um, jag lyssnade på predikanterna. och Jag kom ihåg hur jag spände mina hjärnmuskler för att förstå vad somliga av dem sa. Och Ibland förstod jag ingenting. Jag förstod orden, men jag förstod inte betydelsen. Jag lyssnade bland annat på Stanley Sjöberg kommer jag ihåg faktiskt som icke-kristen. Jag förstod vad han sa, och jag tyckte det var sympatiskt, jag fattade. Mm. Så kommer jag ihåg att jag reagerade. Ulf Ekman lyssnade jag på, han hade kommit tillbaka precis från USA då och förkunnade sin då trosförkunnelse. Och jag, begrep in. jag begrep inte vad han sa. Okay. Men det var för att han talade till kristna. Yeah. Han hade ett budskap till kristna, han hade mm. inte ett budskap till icke-kristna mm. överhuvudtaget. Mm. Och där satt jag som icke-kristen, jag fattade liksom inte kontexten, jag, fatt, jag fattade inte vad man ville åt. Alltså, ja. Jag fattade ingenting. Mm. Så, hur som helst. Men det var inte vad någon sa som var det avgörande, utan för mig var det att här är det människor som liksom står och prisar Gud och, och liksom beter sig på det där sättet. De tror på sin grej, det är helt uppenbart. De är omfamnade för deras egen grej. Ja, och. och och jag, kunde, jag tyckte det kändes obehagligt samtidigt som jag kunde respektera det. Mm. Eh, och, och, och när det var bön så tänkte jag att jag kanske ska göra som Bengan sa, alltså be, min, be och se om, om det händer något. Men jag tyckte att det kändes pinsamt att be, men då tänkte jag nu, här är ju alla andra knäppskallar och de ber till Gud. Alla religiösa knäppskallar i Stockholm är samlade på ett och samma ställe och här är jag som om jag var intresserad av det här. Men, men nu, ja, Om nu alla andra gör det här knäppa så kanske jag kan göra det också då ungefär. Eh, samtidigt så tänkte jag så här, men vad kommer mamma och pappa säga? Vad kommer mina förälder, Vad kommer min släkt att säga? mina kompisar liksom, Jag är ju inte sån här. Ja. Så du vill Eller tänka, sån där. Ja. Så du tänker inte tänka så medans du är i... Ja, Becker, ja, ja. Som allt är det här snurrade medan jag ja, var på mötet. Ja, ja. ja, ja och, och man kan ju tycka att det är konstigt att jag kommer ihåg det här men, men det, var, det var liksom en sån avgörande tid så att jag kommer ihåg vad jag tänkte. Och, ja. och jag har bra minne, jag kommer ihåg mina argument. Jag kommer, ihåg, jag kommer inte ihåg jag glömmer jättemycket annat men sånt här kommer jag ihåg. Yeah. Yeah. <laughs> så att, um, nej så, så jag, och då tänkte jag faktiskt, jag tänkte så här att um, om Gud finns mm. så är han viktigare än vad människor tycker. Mm. Så jag skiter i dem. Jag tänkte det, bokstavligt, alltså min, med min tonårs... Mm. Ja, nu är det precis mm. så jag tänkte i min hjärna, jag skiter i dem. Mm. Jag struntar i dem. Och då bad jag min första bön och sa, Gud finns du? så vill jag tro på dig. Oh. Och då, och då kommer jag ihåg hur, jag har beskrivit det på lite olika sätt, men, men det var som, liksom, ja, nu, nu blir det som nästan en svordom igen, här då, men, men det var vad min hjärna sa Liksom till mig själv, så här, shit, Gud finns. Ättenben. Shit, Gud finns. <här> jag tror. Mm. Gud finns, jag, jag tror, jag tror på Gud. Gud finns. Det var som att tro liksom, föddes i mig, skapades i mig. Liksom. Mm. Och så tänkte jag... Rätt right efter att du hade bett din bön? Ja, ja, direkt. så här. Jag bad Gud, om du finns så vill jag tro på dig. <laughs> så, och jag tänkte liksom... Är det så här jag blir det <laughs> liksom, Jag visste inte riktigt... Och Bengan tittade på mig, en lite kort, han tittade upp så här. Ja Matte, har du blivit frälst nu då? Frågade han mig. så här. Frälst. Det, liksom, det är ett sånt där religiöst ord ja, som jag inte ja. riktigt har tillämpat på mig själv någon mm. gång. Så jag säger liksom, ja... Ja, jag antar väl det. Sa ja, det? Ja, det är väl det som har hänt här nu som han menar ungefär. Tja, det var det jag visste sa Bengan och kramade om mig ja, det var ju som att... Så Vad skedde efter Meta färdigt? Du bad bönen och dina vänner sa okej, okay, du har blivit frälst. och du var överraskad, akkurat som dem, hade skedde? Alltså, jag kommer inte ihåg så mycket precis vad som hände. Ja, ja. Bengen har skrivit i sin almanacka att en eller två dagar efter det började jag tala i tungor tydligen. Det, det kommer jag inte ens ihåg. Mm. Uh, men du gick hem och fortalade dina föräldrar att du blev frälst? Nej, jag tror inte jag sa så mycket. Nej. Nej. Men däremot så började jag gå till kyrkan då. Så varenda söndag gick jag till kyrkan och efter något halvår så frågade min mamma liksom, men Matte du trodde ju inte på det där. Hur kommer det sig att du springer till kyrkan stup i kvarten då? Um, och då säger min mamma då, för att hon tror ju på psykologi, medan hon säger så här: jag tror på psykologi och matte tror på religion. Okej. Okay. <laughs> och då säger hon så här. Men matte, har, har pappa och jag sårat dig eller gjort dig illa på något vis? Okay. Eftersom du nu vänder dig till Gud med dina behov och inte till oss, ungefär. Okej. Okay. Och jag sa, men mamma, <coughs> du har väl inte skapat universum? Du ger väl inte liv och mening till allt som finns? Du är ju mamma. Men det finns väl plats för Gud också, morsan? Mm. Ja, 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 sådär. Så. Men var de emot det? Var det en förföljelse? Nej, bara... de var inte emot det. De tyckte det var konstigt. De kom ju så Min mamma liksom har ju sagt sådana här saker som att att liksom ja men den, där, den där fula mössan behöver du väl inte ha, ja, men det är kallt mamma ute nu. Så här, hon, alltså det är som att tvärtom, liksom. hon är mer liberal och fri, fri så där. medan jag då, nej men jag ska ha mössa för det är kallt mamma. Det är precis tvärtom mot vad det brukar vara. Min mamma säger så här, ja men matte om du råkar ligga med någon tjej så behöver du ju inte ta livet av det. det är inte så farligt. Nej jag tar inte livet av mig men mamma jag vill vänta tills jag gifter gift mig, det är det, det jag tror är rätt. Liksom. Mm. Ja, ja, ja men det, så, så där sträng behöver du ju inte vara. Så, så att, liksom, det har varit Tvärtom mot ja. vad det brukar. Föräldrar kommer med en sån här, mm. lite kristen moral. Men här var det liksom tvärtom. Hon, Men vad, vad säger pappan då? Som förnuftsman? Han sa inte så mycket faktiskt. Han sa inte så mycket. Det, det, och det, det har väl också varit lite grann av en sorg att de, ja, de har respekterat min tro. De har, haft, de har fått större och större respekt för min tro samtidigt som de också verkligen inte delar den. Nej. Och Samtidigt som de inte verkar särskilt intresserade. Mm. Alltså, eh, jag säger ju det, men ni har ju inte läst en enda bok, ni bryr er ju inte. Ni, ni, har, ni läser det, ni, läser, ni, ni tar del av... Ni tycker ungefär som majoriteten av svenskar tycker och ni ändrar er ungefär samtidigt som alla andra ändrar er. Eh, ni, I mina ögon följer ni med strömmen, fast det, ni tycker inte ni själva, men, men jag tycker det. Liksom, och de, de tycker att jag är jobbig. Min mamma säger, hur kan jag ha fått en sån son? Så här, hur, hur, hur gick det till? Och jag säger så här, ja, men mamma det beror på att vissa av dina grundvärderingar har jag tagit på allvar. Sök sanning. Så, och gå. Följ. Liksom, försök förstå mm. tillvaron. Och, och stå upp för det rätta och goda. Mm. Liksom. Det är sådana här saker som, som har fått mig att liksom, Ja. När, förstår ni vad jag menar? Det, mm. det, liksom, det puttade mig i riktning mot Gud. Och jag, och jag stannade inte därför att kulturen tyckte att nej, men nu, nu ska vi inte bli religiösa här på kuppen. Nej, utan jag fortsatte och mm. hamnade i Gud. Så jag säger såhär, men mamma det är ju dina värderingar ja. som har fört mig till Gud. Mm. Det är bara det att du inte tar dem på tillräckligt stort allvar. Mm. Det, och, och, men i, den, i din ungdom, tenåring mm. var var mm. du inte dricka, droger, alla de saker som alla ungdomar runt dig blir frist på? Jag kommer ihåg när jag var typ 14 år innan jag blev kristen så tänkte jag så här, får jag en chans att ligga med en tjej då tar jag den. Ja. Men gudskelov så var det vi aldrig någon tjej som var intresserad. <laughs> <Halleluja>. <laughs> så han är aldrig med något ja. sånt där. Ja. Och alkohol och sånt där. Min mamma och min pappa var väldigt starkt emot alkohol och mm. droger. Ja, de kunde dricka vin och sådär. men liksom... För för min mamma har är... sagt, att, de har rökt båda två, men sagt att om du inte röker innan du är 18 så ska du få körkortet. Mm. Så de har, liksom, de har inte levt upp till sina värderingar alla gånger, men de har ändå stått för väldigt många bra värderingar mm. som, som jag har liksom tagit till mig av. Så att jag, På det sättet så var jag ju liksom en väldigt rekordelig ung man. <laughs> det är superbra. Flott, och då du blir du frälst, och då, vad det det mellan ålder 14-25, till 25, de nästa 10 år. Jo, nej, men där, där var det ju mycket som hände. Och, och, i, bland annat så tänkte jag gå på, på Livets Ords bibelskola, men ändrade mig sen för att jag utvärderade trosförkunnelsens teologi och, och kände att jag inte höll med om den helt och hållet. Så, att så bara så, du började inte, be inte att bli frälst, du började läsa i pinsar ja, ja, ja. nej, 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 men jag började läsa Bibeln. Ja. Jag började läsa, Bibeln. <laughs> okay, jag började läsa, Bibeln. läsa Paulus brev. Yes. Jag bara sög åt mig och ja. jag läste och jag tog in en massa. Ja. Och jag började hålla bibelstudier i den här ungdomsgruppen i Svenska kyrkan efter, efter ett halvår. Liksom, andakter och... Jag blev en av ledarna, till Bengan och jag yeah. blev de informella ledarna i den här okay. ungdomsgruppen. Då. Så att, så att, och, och det handlade om att vi bjöd in präster för att hålla bibelstudier och vi ville växa. Liksom. Yeah. Mm. Så för mig kickade igång ett väldigt mycket intellektuellt arbete och jag fick en, en ny präst där som också, en ungkar, en kille, Erik, som som hade tid med mig. Vi spelade schack, drack te och diskuterade teologi alltså, liksom, två, tre gånger i veckan. Så, här. Okay. så att jag liksom våldgästade honom och han gillade ju det, för han fick ju en lärjunge. Han var, han var, jag var 17 han var 34. Och han fick ju liksom en lärjunge på halsen. Och så jag... där fick en miljö till att växa ja. i tro, i praktisk och öppenhet och diskussion. Ja. Det var ingen av man kunde inte fråga så mycket, man måste bara tro på allt. Så det var en miljö som du kan... Ja men verkligen. Och, och vi diskuterade teologi. Vi, mycket handlade om, om trosförkunnelsen och Bibeln ja. och hur ska vi se på de här sakerna. Eh, mycket handlade Och, och Erik är en väldigt skön man som jag fortfarande betraktar som en av mina allra närmaste vänner. Och han, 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 när vi pratade om någonting så kunde det vara att han började säga Ja Jesus vi lägger det här inför dig och så ber vi hjälp oss. Och så, han kunde involvera bön mitt i samtalet. Och, och, och när vi, om vi kritiserade någonting, ja, men då tog vi den måttstocken och tillämpade på oss själva och frågade, men vänta vi då, hur lever vi då? eller hur lever vi upp till det här? Så, så att han, han, han gav mig mycket av... Genom en personlig relation, en vänskap, så fick jag ju liksom en sorts träning kan man säga. Mm. Um, och, och, och sen så ville jag då få, gå på en bibelskola, jag ansökte om att gå, gå på Livets ord. Ja. Och, och det där var ju en grej, Mina, det här var ju åtta på 80-talet, okay. när Livets Ord var liksom det hemskaste som fanns i Sverige. Ja, ja. Och då när jag sa att jag ville gå på Livets Ords bibelskola, då gick ju mina föräldrar bananas. Ja, då, ja, exakt. Alltså, de, blev, de blev så förfärade. Ja. Liksom. Och då, och, och det de tyckte var jättejobbigt, det var ju att jag då bara spelade det kortet som de hade kört hela tiden. ”Ja, ja men Matte, du ska göra det du själv vill ja. och det du känner att du ska göra, det ska du göra Matte, ja. du är fri”, så då du brukar friheten? Ja, visst, ja men nu känner jag verkligen att jag är fri här och nu ska jag verkligen göra det jag vill jag vill verkligen gå på Livets o. Nej! Skola. det är det jag känner verkligen för mm. mamma och pappa. Nej, de visste inte vart de skulle ta vägen. Vi, vi åker till kibbutz på Israel, vi betalar. Vad, vad vill du? Vad, vad som helst annat utom det. Liksom. Okay. Så de blev ju... Och, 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 <laughs> det tyckte jag, jag, tyckte, jag jag kanske inte tyckte det var så roligt, men jag tyckte på något vis... Ah, ja, Okej. Okay. Nu får ni äta i egen medicin. Ja. Lite grann. Ja. Lite grann så ja. Men Gick du till bibelskola i Livsmedelsverket? Nej, jag gjorde ju inte det, för att jag, jag kom fram till att jag faktiskt inte hade den teologin riktigt så ja. jag gick på, på UMUs lärjungaskola i stället. Ungdom med uppgift? Mm, ungdom med uppgift oh, i ja. I, ja, i Restenäs. Yep. Ja. Och vi var 80 elever ungefär och det var, det var en viktig tid. Också. I 90-talet? Ja, det var, nej, det var 1986. Okay. Mm. Mm. Så. Och där i ungdomsuppgift, för de som inte känner känna det väldigt gott, det är väldigt mer eh, grupp, de lever samman, de, det är mycket mer, mer praktiskt. Eh, ja. väldigt, väldigt tätt i Bibeln. Fokus, fokus, fokus på, på gemenskap och lärjungaskap ja. och mission. Ja ut med, med evangeliet. Och lärjungaskap också, mycket bra undervisning tyckte mm. jag det var. Så att, eh, vi var i Portugal och evangeliserade där. Och, och, sådär. och Sen så kom jag hem och gjorde lumpen. Jag hade tänkt göra vapenfri men ändrade mig där också. Det var mycket Eriks argument som jag tog in. Jag hade aldrig hört att man kunde tänka på ett annat sätt. Vi gick igenom Gamla testamentet och mm. Johannes döparen och Paulus romabrevet 13. Jag märkte att nej, men Bibeln är nog kanske inte så pacifistisk som jag tänkte att den var. Så jag gjorde lumpen, men då hade jag redan ansökt om vapenfri tjänst. Så, att, så att då när jag, när, när jag då ändrade det och sa att jag gör vapentjänst, då satte de mig som plutonsjukvårdare. För de tänkte väl att den här killen han, han är religiös, han har lite känsligare samvete, då kan han bli plutonsjukvårdare. Ja. Så då blev jag plutonsjukvårdare och då bär man visserligen vapen, men man ska inte använda sitt vapen ja, ja. i krig. Då. Ja. Utan man ska plåstra om folk. Så att eh, jag blev plutonsjukvårdare och det gjorde ju i sin tur att jag praktiserade på Södertälje sjukhus och blev erbjuden att sätta nål på kvinnor som skulle göra abort. Och då kom abortfrågan över mig som sen, mm. som vi ska prata om kanske yeah. någon senare yes, episod. Yeah. Ja. Yeah. Så, så, men, ja. men i den processen var Mats som argumenterade lever hela tiden? Alltså din argumentativ mat i ungdomsuppgift som är väldigt mycket, mer, kanske lite mer... Eh, väldigt ja, fast, fast Ungdom i uppgift hade en intellektuell sida. Jag kommer ihåg att ledare där eh, faktiskt undervisade om teologi och, och det var, det, det, frågan om Gud är i tiden eller utanför tiden. Det var teologiska ganska djupa frågor som, okay, som man pushade där och inte för att jag kanske håller med om allting som sas där då men, men man väckte... Det, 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 Även kyrkohistoria, att förstå evangeliets väg framåt genom Europa och sådana saker. Det fanns en intellektuell ådra och det var det också som lockade mig faktiskt. För det märkte jag, det fanns mm. redan, hade jag upptäckt redan innan jag började där. Mm. Så att, men men jag, hade, jag längtade efter en sak och det var att gå en teologisk utbildning, för jag hade ju så mycket frågor. Jag hade ju så fruktansvärt mycket frågor jag kommer ihåg att jag gick till Missionskyrkan då i, i Salem och tänkte så här. de är frikyrkliga, de är mera radikala än vad är i Svenska kyrkan. Då. Det, det var de ju knappast. Ja. Men <laughs> jag trodde det. Så jag ställde alla mina frågor där till missionsförbundarna, ungdomarna där och, och när de fikade och de, de tittade lite konstigt på mig och tyckte att... Äh, men de Nej, de hade ju inga sådana samtal. Nej. Det, det var... Jag... jag så jag var ju tvungen att försöka svara på mina egna frågor och få igång dem. Liksom. Men det, det var typ bara en kille som kickade igång och vi pratade. Men, så att det, jag längtade efter att få, få lära mig om Bibeln på en skola. Ja. Där man tar de intellektuella frågorna på allvar. Mm. Man, man har inte skygglappar, man vågar se de svåra frågorna. Mm. Och där man tror på Bibeln stenhårt. Liksom. Mm. Den kombinationen längtade jag efter. Ja. Och då upptäckte jag Nordiska bibelinstitutet i Säffle. Så där gick jag i tre år, eh, från... 80... Efter, militär. ja, efter militären, 88 ja. till 91 ja. gick jag där. Och Det var en väldigt bra skola. Då gick vi igenom hela Bibeln, varenda bok och massor med andra kurser med, med, med mycket och bra lärare. Då kan du där, fråga alla de tuffa frågorna och ja. diskussionerna. Och... Ja. Och även andra elever som, som var lika, lika liksom diskussionslystna som jag själv. Liksom. Så att vi, hade ju kom, vi hade ju små debattfighter där. Som, som, jag kommer ihåg när jag var ny där så var det två lite, lite kaxigare killar som började utmana mig i frågan om vissa teologiska frågor. Och jag, Ja, de fick sig de en hårdare match än vad de hade räknat med från yeah. den där spolingen som de trodde. Så att, jag tror att vi, det, det var mycket sådana diskussioner och jag fick inte svar på alla mina frågor men jag fick svar på väldigt många frågor. Jag förstod att frågan om Bibeln är, är, är inte så enkel för det är en historisk bok som är skriven genom flera tusen år. Yeah. Vi kan liksom inte, det här, det här har samlats på sig, liksom. Gud har gjort saker och, och vi har det här som en skatt men vi kan liksom inte tolka det som om vi bara ska begripa det rätt upp och ner, från vår tid. Mm. Vi måste ha den här respekten. Det här är historiskt material. Mm. Mm. Och wow! Mm. Det här är som att hitta en massa guldmynt från, från, som är 2 000–3 000 år gamla. Liksom. Mm. Och, och, och vi kommer förstå en del av det, men vi kommer inte att förstå allt. Ja. Och att ha den där, jag, jag fattade en massa sådana där saker och, och, och fick svar på många frågor. Mm. Det betyder mycket. Så, så din etiism och din argumentation, är att du gillar och fråga det var egentligen dina till att ta dig igenom livet. Det var inte din behov, ditt behov för att fråga och argumentera det var inte något som hindrade dig till att komma till Gud, det är egentligen. Eh, nej, det ledde nej. dig till att komma till Gud. Ja, det var ju min, min vilja att förstå och att få argument och, och sådana saker. Det var ju det som ledde mig in i tron. Ja, ja. Och det var ju det som också fortsatte. Så, att, så att, Det är också det som har fortsatt att forma mig. Så att, mm. Jag har ju haft övertygelser som kristen som jag har lämnat och intagit andra uppfattningar. och så vidare. Mm. Mm. Alltså Jag har ändrat min syn på pacifism, jag har ändrat min syn på vad andedop är, jag har ändrat min syn på Ja, säkert. tid, kanske. <laughs> ja, eskatologi har jag inte fördjupat ja, ja. mig så mycket i, men, men ja... Det, det... Så du, du stoppar inte fråga? Efter att du blir frälst frågar hela vägen? Och du, bare, du, du, veien, og du utvecklar det att du, du hade en uppfattning, men där mer du läser och studerar och får lite mer svar, Du kunde också förändra en del av dina meningar. Ja, ja, og ja, og ja självfallet. Ja, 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 absolut. För mig har det alltid varit så att att, alltså min tro är, är inte en tro som jag liksom har bestämt mig för och nu är det så här. Mm. Utan min tro är något som växer fram genom att jag... Mm. Liksom, oj, den här frågan. Oj, vad säger Bibeln? Och, Ska jag lita på Bibeln? Ja, Jesus säger att jag ska lita på Bibeln. Ska jag lita på Jesus? Ja, han har uppstått från de döda. Ja, men då har jag verkligen goda skäl att tro. Ja, men okej, okay. då, då litar jag på Jesus. Ja, men då litar jag på det han säger om Bibeln. Ja, men då hänger det här ihop. Ja, men då kan jag lita på Bibeln. Vad kan jag hämta då? då? Hur hänger det ihop med historia, med filosofi, med, med vetenskap? Det låter som att jag kan allt det här och det kan jag verkligen inte. Jag kan bara pyttelita om allting. Men, men om, om många saker. Men, men att se att det hänger ihop, det har varit helt avgörande för mig. För att jag började min kristna vandring med väldigt mycket intellektuellt tvivel. I mitt hjärta så föddes tro, ja. Men i min hjärna så, så här, hur kan du veta att det här är sant? Det är kanske bara är en religiös bubbla. Hur vet du att det här är sant, sant? Riktigt sant? Sant på riktigt? Hur kan du veta det? Ja, hur kan jag veta det? Men liksom, livet fylldes med mening. Jag kände wow, det här är otroligt. Men åh, oh, en oro. Det kanske inte är, är det, lurar jag mig själv? Hur ska jag förstå det här? Mm. Den, det tvivlet har jag le, levde jag med i kanske 10-15 år wow. under min första kristna tid. Och det drev mig till att ställa frågor, till att söka, till att läsa böcker Till att diskutera med folk och, och ställa massa frågor till församlingsassistenten och till präster. och allt möjligt. Och, och jag var jobbig tror jag en del tyckte. Mm. Samtidigt så är det ju det som har fått mig att lära mig. Och, mm. och jag har haft diskussioner med andra, särskilt med andra killar i min egen ålder som, som, är, och som har utmanat mig och jag har ändrat mm. mig. Mm. Och, och, och lyckats övertyga andra och så vidare. Men, men det är ett ständigt sökande och ja. jag tycker att det är så man ska göra faktiskt. Mm. Mm. Man ska inte liksom bestämma sig för att nu blir det bara det här. Utan, utan vi måste söka vidare. Så teologi är icke rigid? Nej, det, är det, är inte, det är inte bara en in och färdig med det. Men du så att utveckla dig och, och ja. uppenbarelser och förståelse och utveckla dig vidare. Absolut. Och det, Jag tror att det måste vara det. För att, för att teologins bottenplåt är en levande gud. Mm. Och, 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 och om jag till exempel skulle ha en relation med dig och så har jag på något vis idéer om dig. Och så, så, så rutar jag in dig i de idéerna och så säger du, men hallå det där stämmer, hallå här är jag, säger du. Nej, jag ska bara titta på, på alltså, jag, jag måste ju ja. söka ja. verkligheten och, och, och på det sättet låta mig formas. Va? Och, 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 och så är det med en levande församling skulle jag säga och med en levande kristen tro. Mm. Och, och då är det vissa saker i den processen som sätter sig. Mm. Vissa saker som inte ändrar sig. Mm. Vissa saker som är i fundamentet, ja. Och, och, men, men de bygger man på. Och, och, och det är ett levande bygger på det sättet. Mm. och Jag tycker att det där är viktigt därför att när man möter andra människor som söker sanning och ställer frågor. De vill inte ha ett, ett, ett färdigt paket. De mm. vill ha någonting som lever. Mm. och Det är därför jag tror att, att, att det är mycket, mycket trovärdigare att presentera kristen tro på, på, på det här sättet än, än, än som en färdig mm. låda på något vis med grejer. Mm. Um, ja, det är jag helt övertygad om. Och jag, tror också att, jag kommer ihåg när jag har jobbat som studentpastor och en del studenter som jag möter där, de har ju liksom... Nu låter jag väldigt kaxig va? Men, men om de kommer med ett argument mot Gudstro så kan det, har det hänt ibland att jag har sagt så här, ja men det där argumentet är... Jag tycker att det finns ett bättre argument mot tro och det är det här. Och så slänger jag fram, liksom förstärker deras argument. Mm. Får jag göra det innan jag svarar på det? Och sen försöker jag svara på det och då blir det så här. Det, jag vet inte om det är rätt att göra det men då, den här stackars personen kan ju känna sig överkörd två gånger. Ja. Dels förbättrar jag personens ateism och sen så... Och det, det låter så här... Ja. Det låter, men Vi måste avsluta den nu, till nästa episode. Det som bara, vi, vi gör mig glad är att det finns städ i kristnheten att vi kan argumentera. Ja. Och vi kan komma med frågor och argumentation, och inte bara komma med en väg. Nej, du kan, jag inte, kan jag inte fråga, du måste bara tro. För Det är många som förlatar troen och inte är intresserade på grund av att de tror att det är bara är den bubbla feminismen äh, kristendom som bara accepterar allt och det är väldigt fint och det är väldigt känsligt väldigt fint och sånt. och inte, Vi kan sitta och argumentera, och det betyder inte att vi missar den heliga anden för det vi argumenterar. Nej. Det är en väldigt stark också undervisning. Att om du och diskutera, då du är du ute där Då Anden ah. lämnar rummet. Det är bara att se att Paulus han argumenterar så många gånger i synagogen med, med judarna och han bara presenterar Jesus från Gamla Testamentet och argumenterar sin sak. Och det är det som jag är också är väldigt glad med, med dig, att du tar detta på allvar. Och jag glädjer mig till nästa episode när vi också har flera starka frågor och hur det de som du bränner för, akkurat nu i, i livet hur det, hur det leder dig vidare i livet. Tack för den här Tack så mycket, Gavret. Tusen tack för att du hört på den historia och Jag bara hoppas att också, du kan också kan se på en dag att Gud, om du finns, du bara uppenbara det till mig. och kan hända att också du också upplever att boom, den frö av tro Sprejsa in i hjärtat ditt. Gud välsigne dig, och vi ses på nästa episod.